Hallå där allesammans, Swedish House Fifa här, tillbaka med ett nytt karriärläge-episod. Som ni ser här i början så ser vi att Chatto inte vill att få bättre lön, utan han har tänkt kanske på att lämna klubben. Så jag lägger ut honom på lån för att se om han vill bli utlånad. Men som ni ser, det episodet heter Majedvaris. Och då undrar ni, okej, det är en spelare i Bekvicken. Ni kommer se match, den andra matchen. Jag ska inte säga för mycket, men det är en sjuk match för honom. I den här första matchen så möter vi Syrianska. De spelar i, de spelar i Allsvenskan självklart, men de är sist. Så jag hoppas verkligen på att jag kan vinna den här matchen. Jag hoppas verkligen på 3 poäng. Och det börjar bra. 7 minuter in, Martin Eriksson som har ett bra skott och visar det här. Väldigt dåligt av Miller, Jamaikas landslagsmålvakt. Jag vet inte vad han gjorde. Men den går i mål, vilket är alltid bra. Så vi är på väg mot 3 nya poäng. Martin Eriksson som har 72 tott. Men han är 32, vilket är tråkigt. Men han är väldigt, väldigt bra. Och så här 30 minuter in. Levecki. Snurrar runt lite, passar Arkivo, Makondele, Arkivo, Levecki, passar Majedvaris. Och ja, Majedvaris gör ett bra inlägg, men Levecki har inte riktigt nickstyrkan för att ge mål. Men som ni ser, jag har väldigt många chanser i den här matchen. Men i den här matchen känns som jag kan inte riktigt ge mål. Och här i 43 minuten så straffas jag för det. Och det här är det enda skottet Syrianska hade på mål i hela matchen, och den går i mål. Så det står 1-1 i halvlek, som ni ser här. Jag tog ut Nasir Mohammed och tog in Henriksson. Och sen tog jag in Dio Williams. Men ser vi 90 minuten, det är bra läge. Dio Williams med halv cykelsparken. Jag vet inte vad det var. Men det var snyggt. Och jag pressade på riktigt hårt i 90. Men det blev ingenting. Och matchen kommer sluta 1-1 som ni ser här. Det är ett okej skott av Henriksson. Kanske inte skulle ut ett placeringsskott. Men 1-1 blev det i matchen. Och här ska vi se om Connor Ripley har accepterat. Ja, det har han. 2000. Och Arkevo lämnar till internationellt. Så det är väldigt bra. Vi har ju en målvakt som heter Meich. Och jag tycker inte riktigt om honom. Har aldrig kört med honom. Och Connor Ripley kommer spela i nästa match, som ni bara vet. Han är ung, bra, säkert bra potential. Jag vet inte riktigt, men han är bra. Och här ser vi transfer deadline day. Händer inte riktigt så mycket för mig. Som ni ser här, ett par spelare. Jag tror Nasri gick från Man City till Inter. Det var nog den största. Sen köpte Barcelona ett par spelare. Och jag köpte ju Connor Ripley. Ja just det, Falcao gick till han gick till Bayern München tror jag. Oj, Fellaini gick till Dortmund såg jag där. Där såg vi Nasri. Bonny gick till ett lag, Julio Baptista. Så det var ett par. 73 miljoner euro spenderades på den dagen. Chatto blev inte, han blev jagad av många klubbar, men han ville inte lämna just då. Och här ser vi att Ripley kommer göra debut. Och då tänkte jag, visst. Och vi ser att Kjellqvist har gått upp till 70 tot. Hans potential är 67 eller någonting. Men han har gått över, vilket är väldigt bra. Och ja, jag sätter in Dixon för att få lite variation i laget. Och ja, den här matchen, just det, vi mötte Mjällby. Och som sagt, förra gången vi mötte dem så säger jag bara El Kabir, en väldigt farlig spelare. Man ska alltid akta sig för honom. Han kan mål när som helst. Men det tar ett tag innan matchen går igång. Eller halva halvleken. Innan Tim Payne med ett stenhårt skott rakt i mål. 21 minuter in. Vilket skott av Tim Payne. Stenhårt. Med vristen. Och det är snyggt. 1-0. Och du undrar säkert, oj, det här var ju matchen med Edvaris. Men ni kommer få se. Det är snyggt mål där. Så 1-0 efter 21 minuter. Och här 24 minuter in. Edvaris som vi ser. Löper och kollar hur snabb han är. Jag tror han har 95 i tempo nu. Och vilket avslut han gör. Och det blir ju mål. 27 minuter in. Och det är väldigt snyggt. Med Edvaris som är 75 overall nu.
Så han har blivit så bra. Så han är för bra för allsvenskan. Och det är rätt så lätt att göra mål med honom. Men jag ska försöka hålla kvar honom så länge som möjligt. För när han blir... När han blir så bra... Förlåt att kontrollen vibrerade där. Det var bara att jag är inne på auktioner på FIFA 13 just nu. Och det var ju några sekunder kvar där. Men vi såg Abdul Maidvaris göra sitt andra mål för kvällen. 45 minuter in. Ni kanske inte ens hörde det, men skjuter det. Han gör en vändning. Skottet helt perfekt. Asper har ingen chans. Och det står 3-0. Och jag tänkte här, oj, detta kan bli verkligen en utklassning. Jag tänkte så här inför syrianska matchen. Att oj, detta kommer bli utklassning. Jag kan vinna med 7-8-0. Men istället blir det den här matchen. Som jag leder med så mycket. Men tyvärr, El Kabir som jag sa är väldigt farlig. Och det kommer bli ett mål här. För annars hade jag aldrig visat det. Nilsson passar El Kabir. Och kanske inte det bästa av Connor Ripley. Den nya engelska målvakten för laget. Men det är ändå, det är ett bra placerat skott. Och här ser vi Tim Payne. Maidvaris passar till Tim Payne. Och det här behöver ni inte se. Men jag gör en sweaty goal. Eller tramp. Eller passa förbi målvakten mål. Jag vet inte om man ska säga det på svenska. Så Maidvaris gör sitt hattrick. Jag ville verkligen att han skulle få det. För att hans moral skulle gå upp ännu mer. Och hans potential. Så han har gjort 3 mål den här matchen. Och kolla här. 90 minuter in. Maidvaris, jag gör en sån här supertouch som jag kallar den. Han springer förbi, använder sin svaga fot. Och det är så snyggt mål och det visar verkligen att han är en väldigt bra spelare. Så den här matchen kommer sluta, vad blev det? 5-1 till slut. 4 mål av Maidvaris. Så duktigt av honom, han är en så bra spelare. Ja, som ni ser här, 27, 45, 77 och 90 Maidvaris. Och det är därför jag kallar episoden Maidvaris om ni undrar det. Så 5-1, riktigt bra. Som ni ser ligger jag 3 nu. Jag är 4 poäng efter Elfsborg. Men jag vet inte riktigt, vi får se. Får jag 3 poäng nu mot IFK Göteborg på hemmaplan, så har jag rätt så bra chans att hänga med i toppen. Så jag ställde upp med min vanliga trupp. Jag hade inte Ripley med. Jag tror faktiskt Ripley. Jag vet inte riktigt vad jag kommer göra med honom nästa säsong. Kanske låna ut honom. Men som ni ser här, René Makondele. Och jag visar inte det i episodet, men han kommer vara skadad i 6 månader. Så det är väldigt, väldigt tråkigt. Och jag har här i 40 minuten Hussein med en fin snurrfint. Passar Haglund. Och det har varit ett väldigt, väldigt snyggt mål tycker jag. Snyggaste målet som en dator ut. Det har jag säkert sagt något annat episode, men det var väldigt snyggt. Snurrfinten ställde mig helt. Och ja, det var ett väldigt snyggt mål av Peter Haglund, heter han säkert. Så det var halvleken. Inte så mycket mer hände, det var bara det målet. Jag pressa som i syrianska matchen. Kunde inte riktigt få in dem, men det var inga riktigt jättefarliga chanser. Så 1-0 i halvlek. Och här så gjorde jag ett byte. Jag kände att nej, jag måste byta någonting. Det känns inte riktigt bra i den här matchen. Så jag tog ut Nasir Mohamed för han blir trött som sagt. Rätt så snabbt. Jag tog också in Dee Williams och Tim Payne och Nasir Mohamed ut. Och de tog ut Joel Johansson. Tror jag det kanske var. Jag vet inte. Men Maidvaris som sagt gör sitt 6:e mål för episodet. Jag vet inte. I 81 minuten. Och det är väldigt, väldigt snyggt och bra avgjort av honom. Och jag tror det är med hans dåliga fot, hans svaga fot, hans andra svaga fotmål. Men vi kommer till slutet av detta episodet. Här får jag en jättebra chans 90 minuten. Som sagt, jag pressar, men det räckte inte hela vägen. Och tyvärr så får jag en oavgjort och det blir inte riktigt... Ja, vi kommer ligga lite efter i tabellen, men vi hoppas vi kan göra, ja, ta ikapp det i nästa matcherna. Och här ser vi att vi har hittat en väldigt bra stjärna, Boubacar Lamptey, 94 potential fortfarande efter 2 månader. Jag söker vidare honom och så rejectar jag 2 stycken. Men jag hoppas ni tyckte om detta episodet och nästa episod kommer la i morgon och övermorgon. Jag ska ju se på NBK Häcken-match imorgon, så jag vet inte riktigt, men vi får se. Men jag hoppas ni tyckte om detta episodet och lämna en like om ni gjorde det. Och vi ses. Hej då.